kommer vi till ett mycket viktigt område inom hyresrätten som handlar om hyresrättens förverkande. Ett fint ord som betyder alltså att man förlorar sin rätt att bo kvar eller sin rätt att fortsätta nyttja lägenheten. Oavsett om det är bostadslägenhet eller lokal. Så förlust av hyresrätt kan man också säga. Och som vi har pratat om tidigare så vet ni att man har ett form av någon form av besittningsskydd till sin lägenhet. Framförallt är detta väldigt starkt när det gäller bostadslägenheten. Men då när hyresrätten är förverkad, då har man förlorat sitt besittningsskydd kan man säga. Och vi ska titta på inte alla bestämmelser som finns om detta, för det är mycket. Ni får fördjupa er själva, men jag ska ta lite, exemplifiera lite på vad som kan gå så snett så att man förlorar sin hyresrätt. Och det här finns då bland annat i 42 paragrafen, fortfarande 12 kapitlet i jordabalken. Hyresrätten är förverkad och hyresvärden berättigad att säga upp avtalet att upphöra i förtid. Enligt då några exempel som räknas upp, och jag tar några utav dem här. Om hyresgästen inte betalar hyran inom en vecka från förfallodagen, eller för lokal. Samma sak egentligen för hyresgästen inom en bostadslägenhet. Där gäller dock att hyresrätten kan återvinnas. Alltså att man får tillbaks rätten att bo kvar i sin lägenhet. Och får tillbaks sitt besittningsskydd om man betalar inom 3 veckor efter att hyresvärden har meddelat att man inte har betalat sin hyra. Och där gäller 2 veckor för lokalhyra. Finns i 44 paragrafen de här bestämmelserna. Om hyresgästen i strid med 40 paragrafen hyr ut lägenheten i andra hand, som vi pratade om nyss, alltså om man inte har hyresvärdens tillåtelse att hyra ut i andra hand och man heller inte sen får hyresnämndens rätt att hyra ut i andra hand. Här krävs att hyresvärden uppmanar hyresgästen att inte hyra ut i andra hand på det här sättet. Så att en tillsägelse, en rättelse krävs, säger man. Man kan också förlora sin hyresrätt om hyresgästen använder lägenheten till annat ändamål än vad som avsågs. Samma sak här, tillsägelse om rättelse krävs. Säg att jag i min bostadslägenhet bedriver en form av näringsverksamhet som är mer förknippad med en lokal lägenhet. Då kan jag förlora min hyresrätt. Om lägenheten vanvårdas eller om andra hyresgäster störs. Och här finns det mycket regler och mycket praxis kring vad som är störande. Och det blir naturligt så att det är många fall som prövas med tanke på att det är många som bor i lägenheter och man lever väldigt tajt in på varandra. Och det är klart att man ibland störs av varandra. Och all form av sådana här störande moment mellan grannar är ju givetvis inte skäl nog för hyresrättens förverkande. Men i vissa fall så är det faktiskt det. Och här krävs det också tillsägelse enligt vissa bestämmelser. Att man måste meddela på rätt sätt och varna och etc. etc. och sådär. Jag går inte in på de detaljerna, det får ni jättegärna titta närmare på om ni vill. Men man ska vara medveten om att man kan alltså förlora sin hyresrätt om man stör sina grannar. Så att, ja, blir man tillsagd att sluta med någonting så bör man ju i alla fall reflektera över, är detta skäl? Skulle detta kunna vara skäl för mig att förlora min lägenhet? I så fall så bör man ju genast upphöra med det man gör. Om inte störningen är, som det står, särskilt allvarlig så krävs att kommunens socialnämnd informeras innan hyresrätten är förverkad på grund av sådana här störande mellan grannar. Och ja, det kan man ju fundera på varför det är så. Min teori skulle kanske vara att det här med bostad, rätten till vår bostad är ju väldigt starkt förknippad med hur vi mår och hur vi har det och hur vi mår i samhället. Och där är ju socialnämnden
en viktig faktor också. Så det är klart att socialnämnden är ju intresserad av att veta om man förlorar sin bostad. För hemlöshet och så här vill man ju motverka. Och det kan ju också vara andra orsaker som ligger bakom det här störande beteendet som socialnämnden då behöver utreda på något sätt. Vi tar det sista här angående hyreslägenheter också på samma gång, och det gäller då vid tvister så kan man få hjälp av hyresnämnden. Jag har nämnt hyresnämnden ett par gånger här tidigare, men vi tar det lite igen. Hyresnämnden kan då ge förslag på hur tvisten ska lösas, bland annat. Nämnden kan också medla mellan parterna. Och om medlingen misslyckas så kan nämnden också avgöra då ett antal frågor. Det här har vi då berört lite tidigare. Besittningsskydd är en sån sak. Hyran är en annan sån sak som vi också har nämnt. Och huruvida man får hyra ut sin lägenhet i andra hand. Det är också sånt som då hyresnämnden kan bli inkopplad på. Och det ska sägas att detta gäller även för bostadsrätter.